Hej och hjärtligt välkomna, Peter S här. Jag befinner mig i Shanghai på väg hem till Malmö. Jag var ju på Pekingmässan och kollade in massvis med trevliga elbilar. Vissa som vi kommer att få se i Sverige och vissa som vi inte kommer att få se i Sverige. Men på mässor så händer det också massvis med saker. Det är mycket kommunikation, det hörs skvaller framförallt. Och det verkar också ha pratas en hel del om vad som händer i Sverige. Närmare bestämt runt hela NEFS-projektet och Emily GT. För Alrik Söderlind på Alriks bilar, han har ju dragit igång den kanalen. Han pratade om att han från flera håll hört att hela Emily GT-affären mellan Jihad Mohammed och NEFS håller på att spricka. Och då är ju frågan, hur säkra kan vi vara på att detta stämmer? Ja, Alrik Söderlind, hur säkra kan vi vara? Vi kan inte vara säkra på någonting förrän det är helt officiellt från alla parter. Och jag har kommunicerat med Jihad och han säger att det absolut inte stämmer. Och han säger att han ska visa upp, komma med nyheter inom en vecka. Och han säger att han ska bygga 3 nya bilar åtminstone, eller flera nya bilar, elbilar, bland annat Emily GT. Och det kommer komma pengar från saudiska kungafamiljen, säger han. Det är bra. Men de som jag har pratat lite med, de säger tvärtom att det tyvärr, alltså för hans del inte kommer bli så. Att det har skurit sig med affären. Pengarna har inte kommit in till NEFS helt enkelt. Pengarna har alltså inte kommit, han har inte betalat. Jag tror att det har varit problem med att få pengarna godkända, tror jag. Pengarna, jag ska låta det vara otsagt, men pengarna, enligt de källor som jag har, så har inte pengarna landat hos NEFS. Och då måste de, och kan de också gå vidare. Källor, då är det alltså flera? Sen är det ju så här med rykten. Säger jag någonting till dig, säger du till nästa och sen så kan det vara en som har sagt någonting. Men jag tror att det faktiskt är så att det ligger sanning i detta. Det handlar ju inte bara om det här ryktet. Det handlar ju om att när hela affären presenterades här i december förra året. Då skulle det ju börja produceras bilar redan i sommar, vilket ju är omöjligt. Det var omöjligt, även om han hade startat med första dagen och satt åt ingenjörerna att börja göra bilen färdig produktion. Fått kontrakt med fabriken första dagen också. Att nu kör vi. Det har varit omöjligt att dra igång det där på ett halvår. Det var osannolikt helt enkelt. Det är alla andras fel här ju. Dels så var fabriken för sliten. Han fick inte köpa den. Det var ju saker som var känt. Att fabriken fanns ju inte. Den var ju nedmonterad. Och uppköpt av Svante. Ja, och jag hade sagt att han har fått skambud för vad han skulle få betala för att kunna använda fabriken också. Ja. Så därför måste han dra sig ut till Italien eller var nu är någonstans det ska ske. Det är mycket oklarheter. Ja, man kan inte leva så. Säger man någonting så ska det ska det hända. Det kan inte vara osäkerhet ett halvår. Han har inte köpt grejer på Tradera så att säga. Har det hänt någonting sedan det presenterades? Inte vad jag vet så har inte ingenjörerna tagit och gjort bilen färdig för produktion. Inhandlat eller upphandlat batterier eller vilka motorer ska finnas i bilen. Eller, alltså utvecklingsarbetet som måste göras för att den ska bli produktionsfärdig på riktigt har inte, vad jag vet i alla fall, dragit igång. Nej. För jag tänker så här, om vi bara leker med då tanken att det här på något sätt skulle vara möjligt att utveckla en bil snabbare än någon annan. En person som kommer ifrån ingenstans i princip. Han säger själv att han inte kunde något om bilar. Och så skulle han utveckla en bil på ett halvår. Vad skulle man göra vintertestet då är min fråga. Under vilken årstid? Framförallt så måste man ju ha en hel stor stab med jättemycket människor på en gång som jobbar med det här. För vi har ju inte hört någon anställas. Jag har inte hört någon anställas i det nya projektet. Nej. Så det är mycket som tyder på att de här olika källorna de har rätt. Det låter troligt att det är rätt och med tanke på att det har gått så lång tid och ingenting har hänt konkret. Man vill ju se konkreta bevis på att det sker saker. Hade han anställt ett antal 100 ingenjörer första dagen och satt igång, då hade jag kunnat tro på honom. Ja, han är ju väldigt arg på LinkedIn just nu. Det är han förstås, för det här är ju jättetråkigt för honom. Att man undergräver hans trovärdighet. Det vill man inte göra med någon människa. Alla människor har ju rätt tills de bevisat att de inte har rätt. Ja. Så är det. Ja, så är det ju. Nu är det nog verkligen upp till bevis. Det sades att det var betalt redan från början. Det sades det. Det har jag hört också.
från flera håll också där. Ja. Så att man hör saker som... Så var det inte så. Hur skulle du har ju varit väldigt entusiastisk runt det här och jag förstår att det handlar om väldigt mycket om att du har ju fått uppleva Emelie GT. Ja, jag har kört den. Kan du beskriva? Alltså, man smittas ju både av de som har tagit fram den och hela den skapelseberättelsen. Vilken energi de hade och de slogs verkligen för sina liv. De slogs för att visa vad duktiga de var och kunna konkurrera mot alla andra projekt som de slogs med internt då. Ingenjörerna, deras driv och deras passion och alltihop. Och sen så bilen i sig som har de här 4 hjulmotorerna. Och en enormt rymlig bil och väldigt fin att köra också. Så, underbart fin att köra. Som lite som carvingskida kan man säga. Alltså du kan ju programmera den så mycket så att man verkligen driver de olika hjulen precis som du vill. Bromsa dem. Ja. Så att oändliga möjligheter. Verkligen torque vectoring om man säger så. På så riktigt. Verkligen, så att den kändes ju väldigt modern. Så vet man inte hur modern den kommer vara om den kanske kommer fram om 2 år. Så tiden rinner ju också. Ja, tiden rinner. Och i dagsläget så är det svårt också med elbilsprojekt. Ja. Det är många elbilsprojekt som bromsar in och många stora, alltså Martin och alla möjliga Bentley säger att vi väntar, det är lite för tidigt än så länge. Ja. Men om man drar igång det nu så kanske om 2 år kanske det är perfekt timing. Vi har ju Henrik Fisker som kämpar också för sitt... Ja, det tror jag inte kommer gå så bra. Nej, och även de stora. Ja, vi har ju Tesla, säger upp människor. Hela marknaden är svårt att få tag kapital och sådär. Så att det är ju fel tid. Det är en svår tid. Det är en svår tid. Ja, då är ju min elakaste fråga här då kanske. Tror du, för då får du liksom... Tror du eller i alla fall hoppas att det här projektet kan räddas? Jag hoppas givetvis, men och tron är väl det som sista som vi överger människan. Ja. Kan vi säga, men sannolikheten just nu är inte så stor. Men då, alltså, under har hänt, men då måste de verkligen hitta en riktigt, riktigt bra, stabil finansiär som har pengarna på en gång. Och nu kör vi. Annars kommer det aldrig bli någonting. Det går inte bara gå på löften om att det ska hända någonting, utan det måste vara någon som verkligen har en industriell kapacitet. Mycket pengar. Mycket pengar. Mycket tro och kärlek i det här projektet. Så att ingen vet någonting än så länge. Från framtiden vet man ingenting. Nej. Det vet vi bara hur det ser ut i världen idag. Ja, just det, verkligen. Och det lär väl arta sig här om ryktena går nu då, så på mässgolvet här så lär det väl arta sig ganska omgående. Tack Alrik. Man hittar dig på Automotorsports YouTube-kanal. Framförallt de här inslagen om Emelie och utvecklingen. Ja, man kan se provkörningar och jättemycket om utvecklingen på Automotorsports YouTube-kanal. Just det. Och Alriks bilar på YouTube. Jag startar upp en liten sidekick-grej. Kan vara mer personlig kanske eller sådär. Ja. Och så vi får se vad det blir också. Så att, tycker ni att jag ska göra något speciellt där så säg till. Just det, absolut. Och sen så kommer det ju mässreportage på även på Automotorsport och även på min kanal. Så tack för att du vill vara med här från ett hotellrum i Shanghai. Ja. Det var verkligen ihopsatt snabbt detta. Absolut. Och tack ni som har tittat. Se till att prenumerera. Det här var ju då inte sista avsnittet i denna historien. Ge också gärna en tumme upp så hörs vi och syns vi. Hej!